Hallå på och välkomna tillbaka till Let's Play Broken Sword, The Shadow of the Templars. Shadow of the Templars står det ju faktiskt här uppe, ser jag nu på listan. The Director's Cut. Ja, skitsamma, jag behöver inte dra hela långa titeln. Vi är på avsnitt 4 om jag minns helt rätt. Och jag kollade upp lite grann för det var några veckor sedan som jag spelade in senast. Och jag tror att vi ska typ ringa upp Nico Collard. Helt plötsligt blir hon typ amerikanare. Eller ska vi ringa han först kanske? Min självdiagnostiserade OCD vill ringa han som var till vänster istället. Hi, my name's George Stobart. You don't know me. Correct, Mr. Stobart. I don't. What can I do for you? Well, I'm trying to trace one of your customers. Could I maybe come over and talk to you? No. No, that's not possible. Oh, okay. Forget it. Listen, all I want is a name. What are you talking about? Who are you working for? I guess you might say I'm acting in the interests of truth and justice. Thank God. I thought you were the police. There are innocent lives at stake, Mr. Todrick. Lives that you could save. You're collecting for charity, yes? No, I'm not. Låter inte han mer ryss än fransman i dialekten? Do you know a guy called Plantar? No, I never heard of him. Shall I tell you what happened to Plantar? How he was killed in cold blood? I told you, I never heard of Plantar. I expect Plantar's a family man. Jag gillar att jag ställer fortfarande frågor om honom. Madame Plantar is cooking the supper, listening for the familiar sound of her husband's key in the door. Junior is waiting for his daddy to come home from work. He can't wait to show him the merit marks he earned in school today. Only tonight, Monsieur Plantar won't be coming home. You forgot the puppy, huh? The faithful puppy dog, waiting for the sound of his master's voice. Well, maybe they don't have a dog. What do you think? I don't know, Plantar. I never heard of Plantar. None of this has anything to do with me. Okay, frågar vi om clownen. What do you know about the clown who bombed the Café de la Chandelle Verte? I don't have no idea what you're talking about. You're cool, Todrick. But I think you know more than you're saying. I don't know who you be, but sure I am you don't know what you're talking about. Oh, this is ridiculous. Quit playing games with me, Todrick. I tell you, I know nothing about no clown. Okej. Ja, det kommer nog ingen vart i den här diskussionen så att vi går ut härifrån. Och så ringer vi Nico istället. Hon är nog roligare att snacka med. Hon är inte hemma säkert. Eller? Hello, Nico Collard. Hello, it's George. Ah, oui. You said to call if I could help. Have you any news for me? You bet. I met a witness who spoke to the clown. And I know where the killer gets his suits. No kidding. Hey, I'm impressed. You are? Well, it wasn't easy. Look, why don't you come here to my apartment later this afternoon? Fine. Where do you live? 361 Rue Jarry. Okay, I'll come over. Okay. I was used to working alone, but I had to admit it felt good with George on the case too. But there were some things I was going to have to do alone, and fast. I needed the answers to some questions. Who was the costume killer? And why did he murder Carchon? Why did Carchon ask for me to interview him? How did he know my father? And why was my editor so scared? There was some kind of secret war going on out there, but who was on which side? One thing I did know. I wasn't going to get the answers sitting at my desk. True. Okej. Jag antar att vi ska antar att vi ska väl ut härifrån då, eftersom hon säger det på det sättet. Ska vi snacka med henne? Vi snackar med henne, vet jag. Mademoiselle Collard. Oh, hello there. Don't tell me I'm going to meet a tall, dark man. No, I don't think so. Why would you say that? Oh, just a wild guess. Anyway, your cousin's female and very pretty. What? Your cousin from Marseille. How could you forget her so soon? She was only in your apartment yesterday. Ah, really? Such a charming young girl. Isn't she?
And in my apartment, you say? She let herself in, of course. She's got a key. Suddenly, everything made sense. My apartment had been bugged. That was how Plantard knew all about my article. How did I know? Because the only cousin I have is a sweet little guy called Jean-Marc, who runs a patisserie in Le Touquet. These people were determined, which meant they were also very dangerous. Oh no. I suppose she'd forgotten which apartment was mine. Oh, Miss Collard, you're a mind reader. That's just what she said. Oh, I bet it was. Well, I'd better be going. See what my sweet cousin's been getting up to. Au revoir, mademoiselle. Vänta. Jag ska bara se. Så jag antar att jag ska tillbaka in då, eller? Eftersom hon har varit i... Where had my pretty new cousin hidden her little bug, eh? I was going to have to search everywhere. Okej, var kan hon ha satt den? Jag tror... Testa stereon. Där hade jag satt den om jag hade själv liksom gjort det. Inte för att jag gjort det innan. Ja. Okej. Hallå. Copyright! Jag ska... Nej, det bara kommer fortfarande musik. Ja, skitsamma. Jag tror att det är nog lugnt. Jag tror det är... Okej. Snälla, sluta sjung. Okej, vänta. Vi måste gå ut. Och så sätter hon sig också förbi, eller på stolen. Sluta skriv. Gå ut härifrån. Se om typ stereon resetas. Okej, testar vi gå in igen. Stereon har resetats. Jag har ingen aning hur, alltså just det här med copyright om kolla tavlan där bara. Ja, om det finns liksom copyright utan, alltså är detta riktiga låtar? It was a photograph of my father, the first one I ever took, with the first camera he ever bought me. They hadn't placed the bug on the photo. Jag vill inte att Revolution Software kommer och stämmer skiten ur mig. You have no messages. Okej, vi kollar den här. Har hon varit och pillat på den här kistan typ? Okej, ja nu. Titta på den här. The box was carved by my father. It never had a key. The elephant on the lid was a perfect match to Cochon's. But that small metal disc underneath it in the chest was a recent addition. Okej, anta att vi någon gång kommer att hitta en The nyckel, box was eller? one of the elephant on the lid was but that Ja. Okej. Någonstans här i rummet så måste den ju finnas. Själva den här avlyssningsgrejen liksom. Stereon vågar jag inte klicka på längre. Den var bara... Telefonen borde ju väl ha... Eller är det... Det är säkert den där. Jag ser inte ens vad det är för någonting. Är det en papegoja eller? My first teddy. Nej, det var en teddybjörn. Never had a boyfriend as loyal as him. Understood. No bugs there. Okej. Kolla telefonen. Eller bara vill hon ringa då kanske? There wasn't anyone that I needed to call. Okej. Finns det längre bort kanske? Nähä. Jag försöker gå runt med musen så jag kan se vad jag kan klicka på. Men det är ju ingenting här ju. What? Jag tycker det är lite konstigt bara eftersom hon säger det på det sättet att det finns. Jag testar att gå ut härifrån. Ja. Även om hon sa att liksom
Okej, vänta. Carson Residence. Caféet. Jag vet inte riktigt bara vad jag ska gå för. Jag menar, vad ska jag till Carsons liksom ställe, och caféet har ingenting att gå till. Det måste ju vara någonting här fortfarande. Vi får nog köra så att vi får nog ta våran... om inte hon har någonting mer att säga här nu då. Jag vet inte riktigt varför hon skulle ha det, men... vi går tillbaka och tittar i alla fall. Bonjour. Bonjour, mademoiselle. Okej, jag kan tydligen The woman who claimed to be my cousin. Could you describe her again? Well, she was your height, a hair lighter than yours, but otherwise she was very like you. But with impeccable manners, of course. I bet. Jag har svårt att tänka mig att det är någon av de här grejerna som jag ska fråga om. Au revoir, mademoiselle. Kan jag... nej, jag kan inte göra det, utan det är nog inne i lägenheten som jag bara kan plocka upp typ hints och sånt. Nej, jag kan inte ens plocka upp hints nu längre. Jag kunde det innan ju. Jag får nog göra så att jag får kolla upp vad jag ska göra. Och så får jag klippa. Okej. Tydligen så ska jag i alla fall tillbaka till kaféet. Lite konstigt. Ja, konstigt. Ja. För jag har guiden uppe, men det står ingenting om att man ska egentligen tillbaka och titta på liksom hennes grejer med lägenheter och allting sånt där. Så vi ska se här. Vi ska snacka med Carpenter. Och han kan... här. Han antar jag att vi ska snacka med. Det här är trots allt typ 10 år sedan som jag spelade igenom det här spelet senast. Så att... Hello, could I ask you some questions? Så bra koll på spelet har jag inte. Jag har typ aldrig sett en Let's Play på det eller stream efteråt. I'm a journalist. Bit late, aren't you? They already took away the body. I'm doing a follow-up on this story. Okay. Tell me, are you related to the workman I saw digging the hole? Don't talk to En me fråga. about flabage. Pah! Okay. He just Har won inte a hon fått fortune en on the mycket horses and he ljusare won't röst give me a helt plötsligt? cent. Well, it's his money. When Det är he inte was kanske inte nu broke, då, men he hon was hade det happy innan. to touch me for a loan. Brothers should look after each other, he used to say. He's changed his tune now, he's brassed up. You're doing a fine job. Damn right I am. You should be writing about me, not that idiot that got blown up. The heroes who pick up the pieces when disaster strikes. Exactly. Well, give me your best smile and maybe I'll put your picture in the article. Oh, right. Just give me a minute to do my hair. Ja, kör den. Bara kamma bakåt. Har du gjort? Hello? Hallå? Yes, Ja, har han redan glömt bort I need to att... take some more pictures. of course. My pleasure. Just give me a moment. Ja, men... Ska han ta lång tid på sig att fixa frillan eller? Kan jag vänta? Jag kanske kan gå in medan han fixar frillan. The police Okay. have removed the body, but nothing else looked disturbed. Ska se vad... Kolla på spegeln. Kanske finns några clues där. Där har vi någonting. A panel had been blown away, revealing a gap. From this angle, I could see that something had been lodged in the gap behind the pipes. Okej, så ingenting med att klicka på, så jag antar att då ligger det någonting här då. Behind the table were some damaged pipes. Okej. Ja, Voila! The police and forensic teams had missed a vital piece of evidence. Some kind of pouch. On the pouch was the cross symbol of Carchon's organization. är inte det lite konstigt att I was det on the right alltid track. i såna här typer av spel och film och serier så är det alltid att liksom poliserna missar någon typ av bevis liksom som ligger gömt.
Det känns så här There was typiskt nothing liksom of interest beyond some bloody film death. / tv / spel. Okej. Ska vi se, finns något annat jag kan klicka på här? Nej. Ska se om han har postat färdigt nu. Nu! Hey, what about my photos? Of course. How could I forget? Well, I'm waiting. Get your camera out. Camera. Oh, I forgot. It broke. Allah. They should never send a woman to do a man's job. Hej då. Well, this woman had 2022. and found the evidence. Det var inte så of bra the sagt abuse. kanske 2022. Men han kanske, ja, skitsamma. Han har lite gammaldags åsikter Yes. och värderingar kanske. Have the police finished with the crime scene? What does it look like? I got orders to board up the windows, and that's what I'm doing. So the body's been removed? I certainly hope so, or it'll stink to high heaven when they take down these boards. Shouldn't you check? Are you kidding? They don't pay me enough to put up boards, let alone check for dead bodies. What do you think of this pouch? Very nice. Takes me back to my posing days. Posing? At school, Är det seriöst with a någon som body flyger like ett mine, I was flygplan never out of work. utanför? I can show you if you like. I'd rather not. I've only just eaten. Jag tror inte det hörs på mikrofonen. Au revoir. Au revoir. Och gör det så vet jag inte riktigt hur jag ska stoppa flygplanet. Nej just, jag sitter och spelar in. Ska vi se, kan jag kolla på On den the bara? pouch was the cross symbol of Cauchon's organization. Inside the pouch were two items. A strange metallic artifact and a letter in some kind of code. Oh. The artifact had a sword laid across scales. There was a picture of Lady Justice on the locked panel in the room below the conciergerie. Okej. Another coded message using the same cipher system. So, Ska vi göra sånt här igen what nu? was involved with Cauchon? Ja, det är sånt här igen. Ja, vi kör detta också. Just det, jag har ju glömt säga det, men jag kommer nog köra 20 minuter i alla fall. För att jag just nu för tillfället är sugen på att köra 3 videos i veckan. Och då känner jag att 20 minuter kanske är tillräckligt liksom, istället för 30 plus liksom. Okej. Har vi någonting som skulle kunna vara en anspelning på någonting vi har koll på? Ska se, Cauchon. Det är 7 bokstäver, va? Det här är ju mer än 7 bokstäver. Där har vi 2 stycken som är likadana. Och där är likadana också. Det känns som att någonstans så borde det väl... fast vänta lite. Hans förnamn kanske. Eller han som vi hade, eller han som Plantard eller vad det heter. Kan det vara detta? Det kan vara det, för att här har vi ett A och här har vi i så fall ett A också. Vi testar på det. För här i så fall, ja, vi chansar. Vad är den bokstaven? Där. P. Och så har vi en var är bokstaven? Eller tecknet rättare sagt. Det är så, när man sitter så nära skärmen, där har vi L. Och sen har vi den A. Sen har vi den N. Och sen typ en 2 eller någonting. Planta. Glömmer redan hur den ser ut.
Är det den eller? Nej, den här. Jag råkar klicka fel. Och sen typ ett U som där. Jag undrar om det är samma bokstäver egentligen. Alltså samma tecken som är samma bokstäver. Jag har ingen aning. Men... Och sen i så fall om det kommer en typ grävskopa som... där i så fall Pierre... Ja, för där har vi 2 E i så fall. Killed antagligen. Eftersom ja, han blev mördad. Killed. Murderer kanske. Murderer. Där. M. Must. Followed kanske. Kan vara. Must. Vi väntar lite med den. Men den kan det nog vara som är followed. Trail from Arno and Yamada blir ju det där då. Yamada. He. Då kanske det är have i så fall. Eller? We must be he will come for us. Now we must be jo, men det är nog ett V. Och sen är det ett G är det. Så där och sen har vi så. Pierre killed. Murderer must have followed trail from Arno and Yamada. He will come for us now. We must be vigilant. Thierry's girl broke into Pierre's safe. She worries me. Imelda. So much for Imelda's innocence. Plantard was working for her and for Canchon. But why did Plantard want to meet? Was it a trap? Or maybe he was in too deep and needed me to tell the story, whatever the story was. One thing was clear. It was a story worth killing for. Wow. Okej. Nu är frågan vad man ska göra härnäst då. Men jag tror vi är uppe på 24 minuter typ, så att jag måste klippa lite grann också. Men jag tror att det blir bra att stoppa här. Så vi tar save game och så. Så tack så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet. Och så ses vi nästa gång. Jag kan bara säga att jag har sett att det är lite sämre tittare på den här serien. Och det är väl som det är. Det är ett gammalt spel som typ aldrig blir omsläppt eller något sånt där. Så att det är många som inte känner till det. Så jag tror det är därför det har fått lite dåligt med tittare. Men så är det. Det är tråkigt. Men ja, i alla fall tack så mycket för att ni har kollat. Så glöm inte att tumma upp och fortsätt prenumerera och kommentera såklart. Och så hörs vi nästa gång. Hej då.